Jag är Swedish chef flingen ny fucking arms around lika a dips shit. En på dig i en goda make som är nordig och stingar barskets folie fucking nasty lunch. Så är ni vajs på dig i en goda bit jag känner jack och fucking fax h to make around else vi oss ända åt en tick nager på osen. Dis på os skils just lika my fucking pen och så var ni en så åting med ett stigigt lum inside of a hår. Ors, när o just taket som är faxing och grotta fri. En kommer just. Jag just tror som är dört inte det fucking i bars. En voila jag är faggots haver gör sig få med lager gå os. I've cut that shit out! Bully Christ cookies. Excuse me! What the fucking fuck? Let me fetch my trusty handy dandy nager translations about material quickly. Allra ut. Tengo gusto de comer pescados no cada mariano. Young, stop that shit! Mira bien como los conseguimos uno. Backtalking i och osen i mattake av hår mys små osen smashen cookies no sin end fuck jag. Mother of mercy! Man, I swear to God, you can't shoot worth shit! Hogwash!